Läs inte alla skrivare och handböcker på en gång. Det gör det inte bättre som författare. Snarare sämre. Varför det då? Det ska du få reda på i det här avsnittet. Men innan dess, ta och prenumerera. Så missar du inte nästa avsnitt heller. Och så vet du väl att alla gamla avsnitt finns här också. Det är bara att klicka på länken här nere. Jag vet personer som har läst 20-30 romanhandböcker men ändå inte utvecklats som romanförfattare. Och varför det då? Jo, för att de tar in och tar in och tar in. De är besatta av kunskap. Men den här kunskapen som de tar in, den leder inte till någon kompetens. Så vad är kompetens? Kompetens är när du har tagit in allt du har lärt dig och omvandlat det till någonting eget. Till en grund som du själv kan stå på för att skapa någonting. Du kan läsa hur mycket som helst om att bygga ett hus. Men det betyder inte att du kan bygga ett hus. Jag rekommenderar dig att du ska läsa en skrivarhandbok och sätta dig in i den till grunden. Det kanske inte är den bästa. Men bara det att du jobbar med den grundligt och tar in det i ditt eget skrivande. Det kommer göra att du utvecklas betydligt mer än om du läser 5 stycken skrivarhandböcker. Samtidigt som är bättre än den där enda. Men den bästa läroboken, det är fortfarande att leta upp dina favoritförfattare och läsa en bok om och om igen. Det kommer att utveckla dig betydligt mer än att lyssna på det här klippet till exempel. Men det behöver du inte berätta för någon annan. Nu ska du få göra en övning. Läs de 5 första sidorna i en av dina favoritromaner. Läs de där sidorna en gång till. Men den här gången så antecknar du och funderar vad du kan plocka upp från den här författaren. När du väl har kompetens, när du väl vet vad du vill skriva, vad du inte vill skriva, då kommer alla de här skrivarhandböckerna faktiskt göra mer nytta. Då kan du leta i någon skrivartidskrift och se, ja men det skulle ge mig någonting nu. Eller det här avsnittet som den där författaren skriver om i den där handboken, det skulle jag vilja lära mig mer om. Ja, den där avsnittet, den där skrivarpodden, det måste jag lyssna på för där har jag en svaghet. Då blir det mycket lättare att sortera. När jag har romankurser, då brukar jag säga att när ni går den här kursen för mig, då ska ni bara jobba med det som vi jobbar med på den här kursen. Ingenting annat. För om du inte koncentrerar dig nu, då kommer du inte få ut lika mycket av den här kursen som dina kompisar får. Hoppas du gav någonting och lycka till med romanen.